Oftast har det snabbare och effektivare resultat om man fokuserar mer specifikt på ett problem. Och man tänker sig att ju mer specifikt fokus man har, desto mer avgränsade och precisa är de regioner i hjärnan som träffas av signalerna som genereras av tappingen. Så ett sätt att vara mer specifik, det kan ju vara att härleda det här problemet som man jobbar med till specifika tidigare händelser. Så om man börjar med en känsla eller en negativ tanke om sig själv så kan man fråga sig själv när kan jag hitta ett tillfälle där jag tänkte eller kände på det här sättet förut? Kanske tänka tillbaka på värsta gången då jag kände så här, eller första gången när jag kände så här, eller senaste gången när jag kände så här. För EFT och även i bearbetningsmetoden EMDR så är det mest framgångsrika sättet att jobba, det är att fokusera på tidigare emotionellt laddade händelser som man varit med om, där man kan tänka sig att man lärde sig att reagera på ett visst sätt eller lärde sig att tänka på ett visst sätt om sig själv. Så att få jobba mer specifikt kan vara så att fokusera på specifika tidigare händelser som är kopplade till problemet. Ett annat sätt att jobba mer specifikt är att fokusera mer specifikt på hur upplevelsen är i kroppen. Så om jag känner mig ledsen eller sorgsen över något så kan jag känna in mer specifikt hur det upplevs i kroppen och beskriva det, sätta ord på det på något sätt. Att det känns som ett ihåligt tomrum här i bröstet. Och så fokusera på det och på de orden medan jag går igenom tappingen. Så, och när man fokuserar på kroppen på det här sättet, då kan man ibland känna att det förändras något på en kroppslig nivå. Och då kan det vara bra att bara fortsätta följa den förändringen och fokusera om på nytt. Om känslan flyttar sig till en annan del av kroppen så fokuserar man om på den delen av kroppen. Att nu känner jag det här i magen som vibrerar. Och kanske man gör hela setup-frasen igen, att även fast jag har den här känslan i magen som vibrerar så accepterar jag mig själv helt och hållet. Sen går man igenom punkterna så som man gör i basreceptet. Det här kallas för att man jagar kroppsupplevelsen, att man följer efter kroppsupplevelsen, att man kan fortsätta på det hållet ända tills man inte ända tills det har lättat i kroppen. Det kan ju också vara så att man börjar fokusera på något kroppsligt och man tappar och då kommer man i kontakt med ett specifikt minne, en specifik händelse som är relaterad till det här och då är det väldigt effektivt att fokusera på minnet och använda sig av tappingen.